Weißt du was? Du hast Spray, komm mal. Ja, ja. Ja, ja. Ja, rappa på där. Och zooma in i Elias-linen. Går det, Oliver? Ja. Går det? Ja, så det börjar lite sådär. Men jag har alltid det kan ju bara bli bättre här. Ja, fan. Två matcher kvar. Bara köra. Ja, det är lugnt. Det funkar ju ta en annan plats. Det behöver inte lätta för det. Det är fan. Det funkar ta en annan plats i den grejen. Vad är det? True word. Kötta. Har du spelschemat där uppe? Vilka banor och sånt? Eller senast? Ja, ja. Tredje? Nej, vi kör en grupp av banan. Vi går förbi här, vi styr dem. Tung. Ja, du menar här? Ja. Skönt man ser namnet, vet de om. Kör många intervjuer. Den här också. Ja. Mord.